Några exempel här. Varför gick det inte där? Okej. Vi har lös ekvationen, ser här. A. Ser ni att vi har ingen x. Så det är kvadratrotsmetoden som gäller. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med 225. Så tar vi roten ur av båda. De tar varandra. Så har vi x sub 1. Sen har vi x sub 2 där. Så. Och roten ur 225. Det har jag använt många gånger. Det måste vara 25, 25. Okej. 15. 5 gånger 5 är 15. Och negativ 15 där. Man har använt det många gånger så. 5 gånger 5 är 25. Så nej. Därför 25 är 625. B. 2x upphöjt till 2 är lika med 40. Då har vi 2 där som vi vill bli av med. Så vi dividerar allt. Det är multiplikation ju. Så vi måste dividera allt med 2. Men som sagt, ni har A där. Ni har C där. Så ni måste bli av med A först. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med 20. Sen tar vi roten ur av båda. Så de tar varandra. Så har vi x sub 1. Är lika med. Antingen ni skriver så här. Den här 20 kan man skriva på det här sättet också. 4 gånger 5. Så skiljer ni den med roten ur 4. Multiplicera med roten ur 5. Potenslagarna. Ni som läser, ni inte läser med det 2a. Så får ni potenslagarna senare. Men ni som läser 2a. Så har ni fått det här redan. Att man kan skilja dem faktiskt. Så har ni. Roten ur 4 är 2. Och sen den som är kvar är roten ur 5. Så kan man skriva 2 gånger roten ur 5. Och x sub 2. Kan man skriva negativ 2. Roten ur 5. Så. Vill de att ni ska skriva på i decimal så räkna den. Men är en miniräknare så kommer det funka också. Titta på C. C nu då. Här har vi x upphöjt till 2 plus 10 är lika med 6. Och då har vi en 10 där som vill bli av med. Så har vi negativ 10 och negativ 10. Så har vi x upphöjt till 2. Här är negativ 4. Den är jätteviktigt att ni måste kunna. Ska gå tillbaka i min genomgångar. Den här. Om ni har x upphöjt till 2. Är lika med C. Den som vi har fått innan där ju. C får inte vara mindre än 0. Alltså C får inte vara negativ för att få rejäla lösning. Rejäla lösning. Inte rejäla. Rejäla lösning. Rejäla lösning. Det kan vara, den här får inte vara negativ. När den här är negativ betyder att det finns ingen rejäla lösning. Lösningar. Och då har man en annan begrepp som heter komplexa tal som ni går vidare sen. Vi går igenom dem sen. Om vi tittar på det här exemplet nu. Vi har negativ 4 där. Så den här har A, säger man. Reella lösningar.
Det betyder att ni kan använda någon annan begrepp sen som heter komplexa tal. Senare. Så se till om ni får negativ tal här. Och ni har bara x upphöjt till 2 där. Det är ju rejäla lösningen. Rejäla lösningar. Ska vi titta på det? Det då. Tar en annan penna. Det. Så har vi x upphöjt till 2. Plus 4x. Är lika med 0. Och det här är 0 produktsmetoden heter den. Det är exakt samma som vi har gjort här innan. Förlåt. Där. Det är exakt samma som vi har gjort här innan. Så vi gör det exakt samma här. Vi ska bryta ut x. Därför att här finns det x gånger x. Så vi ska bryta ut den. Så gemensamma faktor är x. I parentes de som är kvar. Faktorisering. Så x plus 4 är lika med 0. I det här fallet, om ni har bara x som en faktor, det är hela tiden 0. Ni kan inte göra mer än så. Men den andra måste ni lösa ut det. X plus 4 är lika med 0. Så vi har negativ 4 där. Negativ 4 där. Så vi har x sub 2 är lika med negativ 4. Så har ni 0 och negativ 4 som lösning på den här ekvationen. Så antingen ni har, och ni kommer att se sen vilka som har bara en lösning så senare. Ni får kanske se. Bara en lösning. Så ni har 2 lösningar, 1 reella lösningar och en lösning. Får ni se kanske i framtiden.